driver Boligheter sedan 2013 här i Västervik. Boligheter är en heminredningsbutik med handplockade varumärken och sortiment som presenteras i inspirerande butiksmiljöer. Vi fortsätter att växa nu och det gör vi genom franchise och e-handel, vilket jag verkligen ser fram emot. Almi har varit med oss från starten. Det känns tryggt att ta med dem som affärspartner på den här resan. Jag kan verkligen rekommendera andra företag att ta kontakt med Almi, för det har hjälpt mig att våga satsa på min verksamhet.